Så berätta vad du håller på med. Det här är breakfast from the hammock. Pappa håller på att laga lite frukost från hängmattan. Medan man ligger i den. Medan man ligger i den. Utan att frisa. Men jag var tvungen att springa och hämta, för jag trodde inte jag skulle fixa det här idag. Jag trodde vi skulle springa till elden och tända eld och göra den här tillsammans. Men nu blir vi övertalade att göra det här. Så nu gick jag och kissade så. Men titta hur det ser ut. Ska vi se, kokar den här nu? Nästan. Men det räcker för mig. Nej, det går inte att räcka för dig. Lugn. Du blir ju så kall så fort annars. Är det där jordgubbste? Ja. Jag vill ha min te nu. Nej, men kör, du, pausa. Det där. Du fick det du fick, för jag var...